I den här lektionen kommer jag att prata om två känslor, sorg och skam. Jag kommer att börja med sorg. Med sorg menar jag i det här sammanhanget en känsla som ligger nära ledsenhet, vemod, besvikelse, tomhet. Det behöver inte nödvändigtvis vara en djup sorg efter en nära anhörigs död. Men säg känslor åt det ledsna hållet. Det här är en känsla som är viktig att uppmärksamma i behandlingen. Och skälet till att vi tittar speciellt på den här känslan är att det är vanligt att blockera den här känslan i behandlingen. Det är vanligt att man håller igen den här känslan. Att man stoppar upp den på olika sätt. Och gör man det så försvårar man tillfrisknandet kan man säga. Och stoppar upp behandlingsprocessen. Det är viktigt att släppa fram den här känslan i behandlingen när den knackar på dörren så att säga. En alkoholist i behandling är en människa som står inför att lämna en känd värld och gå över till en okänd värld. Den kända världen består av droger, lögner, svek, förhoppningar, besvikelser, bakfyller, droger och så vidare och så vidare. Den här listan kan göras lång. Och det blir en ond cirkel och någonting som hela tiden mal på. Det här är i alla fall en känd värld. Det här är en värld som missbrukaren är hemma i, så att säga. Den okända världen, det är den som väntar efter behandlingen. Och det är en värld som kanske mer karaktäriseras av ärlighet, gemenskap, växande, mognad, ansvar, arbete, svenssonliv i viss mån. Inför det okända så blir man osäker. I passagen från den kända världen till den okända världen passerar man ett område eller en tidsperiod av olika känslor som kan vara obehagliga. Rädsla, förvirring, osäkerhet, en känsla av nakenhet och sårbarhet och även sorg. Man kan säga att sorgkänslan är en förutsättning för, många gånger en förutsättning för att kunna lämna den kända världen och gå över den okända världen. Sorgen är ett tecken på att man är på väg att lämna någonting, att man är på väg att passera det här området så att säga och komma in i det nya. Man har sagt att ge upp är första steget mot någonting nytt. Det här är också mycket med kapitulationen i behandlingen att göra. En förutsättning för att gå vidare i sitt liv och utvecklas är att man kan lämna och ge upp någonting. Människan är samtidigt ett vanedjur kan man säga. Och jag har använt uttrycket hjulspåren för att på något sätt visa det här. Man har djupt nedkörda hjulspår i sitt liv, i det gamla livet. Och det är lätt att efter en behandling halka ner de här hjulspåren igen, att komma in i det gamla. Människor vill ju allmänt inte förändra sig. Kommer man in i en terapi eller en behandling så vill man må bättre. Och är man missbrukare så vill man må bättre väldigt snabbt. Man är otålig ofta. Och det är lätt att halka ner i de här gamla hjulspåren efter behandlingen. Det är ett av skälen kan man säga. Ett av många skäl till att det är viktigt med AA efter behandlingen. Att bli påminn om att man har sjukdomen och att upptäcka återfall i gamla beteenden och attityder. Så att säga, genom att man pratar om det med andra. Det finns en berättelse, eller det finns flera berättelser. Från andra världskriget när man skulle befria koncentrationslägerfångar. Och ockupationsmakten kom och öppnade de här grindarna och fångarna gick ut i sina baracker och mötte det nya och tittade med misstänksamhet och skepsis på det här och återvände många gånger in i de här barackerna. Det här kan också vara en bild av missbrukaren som gläntar på dörren till det nyktra livet men som viker av in i det gamla. Därför att människor föredrar ibland ett känt helvete framför ett okänt paradis så att säga. Det ligger en trygghet i det man känner till. Och ibland så viker man av in i det här igen. Vi ska titta lite på olika egenskaper hos sorgen. Som jag sa så ligger sorgkänslan, så som jag avser här, nära tomhet, besvikelse och vemod. Det är en känsla som inte kan utplånas och som inte ska utplånas. Det gör man många gånger i olika sammanhang, även i vården. På medicinavdelningen till exempel så är man ganska snabb med tabletterna när någon är ledsen och gråter för att det ska kännas bättre snabbt.
I det här programmet så är det inte meningen att man ska lämna de här känslorna, så att säga. Och det är också viktigt att inte trösta varann och försöka vidta olika åtgärder för att lindra den här känslan. Man behöver sorgkänslan, liksom andra känslor, när man går igenom det här programmet för att kunna lämna det gamla, för att kunna lämna det gamla livet. Det här är en känsla som måste upplevas eller bäras. Det gäller också, kan man säga, många andra känslor. Om man blockerar sorgen i behandlingen och går ut med den, så får man bära vidare på den. Och det är tungt att bära på sådana känslor. Det är så viktigt att lämna den här känslan i behandlingen. Sorgen hör ihop med en accepterad förlust. Det är också viktigt. Om man inte accepterat förlusten, då kan man heller inte känna sorgen, ledsenheten, nedstämdheten, vemoden och allt det här. Har man inte accepterat att det är kört med drogen och att det är kört med mycket i det gamla livet, så att säga, gamla beteenden och attityder, då känner man heller ingen ledsenhet i allmänhet under behandlingen. Och efter behandlingen så går man ganska snabbt tillbaks till det gamla livet, helt enkelt. Man faller ner i det gamla igen. Det finns en risk för det. Va? Nu finns det vissa skillnader där. Det är inte alla som upplever väldigt mycket sorg i en behandling. Men det är vanligt och det är viktigt att släppa fram den när den kommer. En annan egenskap hos sorgen är att den går i vågor och att den tar tid. Vi kallar det här för sorgarbete. Det tar tid att gå igenom en sorg. Och sorgarbete innebär att man tänker på det man har förlorat, helt enkelt. Man tar det här på allvar, att man har förlorat någonting, och man tänker på det. Man tänker på framtiden utan det här som man en gång hade. Det finns ju väldigt mycket av drömmar och förhoppningar i det man får lämna. En missbrukare är en människa som har varit väldigt nära någonting, att uppnå någonting. Att få ett medel att styra sina känslor med och att uppnå en slags lycka och att få kontroll över sitt känsloliv. Och allt det här måste man lämna. Det kan göra ont många gånger. Sorgen tar tid. Den kräver ro. Man kan inte ägna sig åt sorgarbete om man samtidigt är arbetsnarkoman eller ut och festa varenda dag. Det kräver ett arbete. Och det kräver också att någon lyssnar på det här. Det är viktigt att någon lyssnar på det. Annars kan man åtminstone som missbrukare lätt hamna i självömkan. Att man sitter hemma ensam och känner sin sorg och tycker synd om sig själv. Eller att man sitter här inne i sitt rum i behandlingen och känner sig ledsen och gråter, torkar tårarna och går ut och visar ingenting. Det är ett mycket vanligt sätt att förhålla sig till sorg, att inte visa den. Jag har intervjuat många människor i olika sammanhang om just sorg, och det var väldigt vanligt detta att: hur uttrycker du din sorg? Och då svarar man: jo, jag går undan då. Då går jag för mig själv. Och sen när det inte syns längre, då kan jag möta människor igen. Som missbrukare är det väldigt viktigt att också våga visa sin sorg. Jag kan nämna också i det här sammanhanget att det förekommer, och inte så ovanligt kanske, att man också kan uppleva sorg efter en längre tids nykterhet. Att man kan komma in i en period där man plötsligt känner sig ledsen och nedstämd. Och att det är normalt att göra det. Det är viktigt att inte använda det här som en ursäkt för återfall. Tänk att jag kan lika väl dricka, det är lika jäkligt att vara nykter. Det här är någonting som kan inträffa och som hör till tillfrisknandet på längre sikt. Så att man kan gå igenom en sån här period också då. Sorg förknippar vi ofta med svaghet. Men sorg och ledsenhet är inte svaghet. I allmänhet så kan man säga att människor vill inte förlora. Människor vill inte erkänna förluster. Människor vill vinna och ha det bra på det sättet. Men samtidigt är det så att alla människor förlorar. Om man inte är Tarzan eller Stålmannen eller Fantomen, så förlorar man alltid och gör förluster i sitt liv. Det hör till livet. På samma sätt som man upplever glädjeämnen emellanåt. Och när man har förlorat någonting som är viktigt för en, eller förlorat någonting som har betytt mycket eller som har uppfyllt en stor del av ens liv, det handlar alltså också om att förlora något som är negativt, så att säga. Om någonting som har varit stort i ens liv och fyllt ens liv mycket försvinner, så kommer den här känslan på ett naturligt sätt. Den är lika naturlig som andra känslor. Och det är en styrka att kunna uttrycka den här känslan. Att inte blockera känslan. Att kunna visa det här.
Det visar också att man är i kontakt med sin verklighet. Och det är viktigt om man vill nyktra till och tillfriskna att vara i kontakt med verkligheten. Det här är alltså en av alla naturliga känslor som finns. Någonting annat som också är viktigt att påpeka är det här med gråt. Det är bra att kunna gråta. Gråt är någon slags naturlig läkningsprocess på något sätt. Det är en slags inbyggd terapeut i människan. Det är lättare att befria sig från det som är smärtsamt och ledsamt, och man kan gråta också. Det går även att uttrycka sorg på andra sätt, men om man känner att man är på väg att börja gråta i en grupp eller på något sätt i behandling, håll inte tillbaks det då. Utan tacka ja till den hjälpen som man kan få av det. Sorg är en naturlig förlösning av, eller gråt är en naturlig förlösning av sorgen. Och det är något positivt. Det är också ett tecken på att någonting händer i behandlingen. Va? Nu sker en utveckling. Man kan säga också att det finaste i dig som håller på att vakna när gråten och ledsnaden kommer, va? Att det ger en känsla av att man är i kontakt med sig själv. När man har den här känslan så känns det ofta riktigt. Va? Det känns man plötsligt är i kontakt med sig själv. Och en missbrukare har väldigt mycket att vara ledsen över. Och väldigt mycket att också kunna gråta över. För det handlar inte bara om att lämna det gamla livet så att säga och börja leva ett annat liv. Det handlar också om att se de förluster man har gjort under missbruket. Man kanske har förlorat flera år av sitt liv. Man har förlorat massa pengar. Kanske man har förlorat kontakt med människor som man har varit väldigt fäst vid en gång. Kanske fortfarande är. Och det här finns skäl att rannsaka det här under behandlingen och släppa fram känslorna för det. Därför då först så kan man lämna det här och gå vidare i det nya livet och utvecklas och mogna i det. Man brukar säga att nykterheten finns på andra sidan smärtan. Författaren Joseph Conrad har präglat uttrycket "För budbäraren finns ingen ro innan budskapet är överlämnat." Och det här tycker jag är ett uttryck som också är tillämpligt på en missbrukare i behandling. En missbrukare är en människa som har massor med budskap som inte är överlämnade. Eller felaktigt överlämnade budskap. Och med budskap menar jag känslor till de människor som står nära. Till sig själv och till de nära anhöriga. Ord som har blivit sagda, handlingar som har blivit gjorda, som inte uttrycker det vi innerst inne känner, utan någonting annat. Och det har blivit fel. Och det här är tungt att bära på det här. Vill man ha en bra nykterhet så är det viktigt, och nykterhet överhuvudtaget många gånger, så är det viktigt att få de här budskapen rätt sagda. Att få ur sig det här som man har känt och sagt och gjort och tänkt. Då först så kan man bygga upp en sinnesro så att säga. Jag brukar använda liknelsen med ryggsäcken i det här sammanhanget. Att man bär på en tung ryggsäck av det som har blivit fel och det som inte har blivit sagt. Innehållna känslor och tankar och sånt som man också skäms för. Och det är viktigt att rensa upp det här under behandlingen. En bild av det här skulle kunna vara det här huset som jag brukar använda som en liknelse för det här. Att det är viktigt att städa huset under behandlingen. Människan kan liknas vid ett hus. Vi har det här huset. Det är det hus som är vårt liv och vi kan inte byta hus. En missbrukares hus ser ofta ganska risigt ut. Det är dragigt och det regnar in och det är solkigt och skitigt i många av de här rummen. Och det är svårt att bjuda in människor i det här huset. Det är svårt att vara öppen mot människor när man har det här livet som ser ut på det sättet. Man skäms ofta för det. Man vill måla upp fasaden, hålla masken och inte släppa in någon. I behandlingen så är det viktigt att städa det här huset. Att gå runt från rum till rum tillsammans med gruppen och titta på vad som finns där. Det kan man se som de olika områdena i AAs första steg till exempel. Man tittar på ekonomin, relationerna, hälsan. Det som har hänt på grund av missbruket. Det skulle kunna vara de här olika rummen. Man går in tillsammans med gruppen, tänder ljuset, drar upp gardinerna och berättar för gruppen vad som har hänt i det här rummet och hur det ser ut. Och det är ett sätt att städa det här huset. När man har gjort det tillräckligt mycket så kan man bo i det här huset igen. Man kan vara i sig själv och trivas i sig själv. Och man kan bjuda in människor till sig själv och till sitt eget liv igen. Man har ingenting att dölja på det sättet. Man kan hälsa människor välkomna. Detta är jag.
Man behöver inte trixa och göra om och fixa längre. Det är helt enkelt så att man slipper skämmas för sig själv och sitt liv om man har gjort det här arbetet någorlunda bra redan under behandlingen. Det här leder över till den andra känslan som vi ska tala om idag, och det är skamkänslan. Skam är en mycket destruktiv känsla om den blir för stark. Skamkänslan är känslan av att vara en dålig människa. Känslan av att vara misslyckad, känslan av att vara sämre än andra människor. Och den skiljer sig en del från skuldkänslan. Skuldkänslan är känslan av att ha gjort någonting dåligt. Skamkänslan är känslan av att vara dålig. Skuldkänslan är känslan av att ha gjort ett misstag. Skamkänslan är känslan av att vara ett misstag. Skamkänslan är mer djupgående än skuldkänslan och svårare att befria sig från. Så att säga. Det tar längre tid. Den omfattar hela ens person på något sätt. Som sagt var, så är det här en mycket smärtsam känsla. Den hotar liksom hela vår psykiska existens på något sätt. Behovet av att vara en människa som man räknar med. Behovet av att betyda något och att vara någon. Motarbetas av skamkänslan som säger att du betyder ingenting och du är ingen. Missbruk skapar skamkänslor. Missbrukaren bygger upp skamkänslor hos sig själv och hos sina nära anhöriga. Missbruket skapar skamkänslor, kan man säga, på båda sidor om flaskan eller tabletterna. Missbrukaren bygger upp skamkänslor hos sig själv genom sitt destruktiva beteende, genom oärlighet och genom att sabotera sitt eget liv på många sätt och leva destruktivt och självdestruktivt. Även nära anhöriga drabbas av skamkänslor kring ett missbruk. Bland annat barnen. Barnen har ju ofta föreställningar om att det är de som är delvis orsak till missbruket. Och det bygger upp skam hos barnen också. Barnen i missbrukarfamilj blir också försummade. De får inte den tid och den uppmärksamhet som barn behöver. Därför att flaskan tar så mycket energi och uppmärksamhet. Och barn som inte får uppmärksamhet tillräckligt mycket och barn som blir illa behandlade och svikna, de kommer att uppleva skamkänslor. Barn skyller inte på vuxna och tycker att det är de som är sjuka eller det är de som är dåliga. Utan barn skyller på sig själva. Varför behandlar de mig så här? Jo, det beror på att jag är dålig. De räknar inte med mig. Jag är inte viktig. Jag är ingen människa. Jag betyder ingenting. Och det här är ju just skamkänslans innebörd. Så att missbruk skapar skam på många olika sätt hos alla människor runt missbruket. Alla nära berörda av missbruket. Man kan säga också att en missbrukares beteende kommer allt mera att avlägsna sig från värderingarna. Man tänker sig att missbrukarens värderingar ligger här. Det här är som jag vill vara eller som jag borde vara. Och det här är beteendet. Så blir klyftan mellan beteendet och värderingarna större och större. Och avståndet mellan det här ska man kunna kalla för skam. Där finns skamkänslorna. De växer hela tiden. En människa med mycket skam söker inte hjälp. Skamkänslan förstärker missbruket i en ond cirkel. Ett sätt att döva skamkänslorna är att använda droger. Under en del av ruset i alla fall, så är man plötsligt någon. Man känner sig viktig, man känner sig duktig, man känner sig betydelsefull. Och då får man en stunds paus från sina skamkänslor, så att säga. Men det här ökar på skamkänslorna, vilket i sin tur kan öka på missbruket och försvarsbeteendena mot skammen. Så att det blir en ond cirkel av det här. En människa som har mycket skamkänslor söker som sagt var inte hjälp. Det sista en missbrukare egentligen vill göra är att sitta nykter i en grupp tillsammans med andra och berätta om alla tokigheter man har gjort. Det undviker man. Det bildas en mur. Och det är bakom skammen också som missbruket mycket kan fortleva och utvecklas. Jag ska visa en bild nu som försöker att illustrera lite grann av vilka beteenden som skamkänslor kan skapa. Och visa också på att om man inte tar ansvar för sina skamkänslor så kommer de att drabba omgivningen. Om vi tittar på den här figuren till vänster så har han mycket skamkänslor.
Han har en känsla av att vara en dålig människa, att vara misslyckad på något sätt. Han vill inte veta av de här skamkänslorna. Han försöker att dölja dem på olika sätt. Inte bara med droger utan också med andra metoder. Han kanske blir perfektionistisk. Han får väldigt höga krav på sig själv och på andra för att inte visa att han innerst inne är dålig. Han kanske missbrukar. Han får en benägenhet för depressioner. Han blir lättsårad, anklagande, kritisk mot omgivningen, lättirriterad och får en benägenhet för raseriutbrott. Allt det här hänger ofta ihop med att man har skamkänslor som man förnekar inom sig själv. Beteendet utåt blir som sagt var anklagande och krävande. Och på den här bilden så ser vi att han står och skäller på en liten kille. Vi säger att det här är hans son som är 4 år. Han har gjort någonting som man kanske inte borde ha gjort, va? Men som är kanske normalt för hans ålder. Han har vält ut någonting, han har slagit sönder någonting, han har snubblat över någonting som har gått sönder på något sätt. Och han säger till honom, du är en idiot, du ska inte bete dig på det här sättet, du ska skärpa det, det blir aldrig någonting av dig, du är dålig, du borde vara lika duktig som din syster som kanske egentligen då är 4 år äldre eller någonting. Han kanske också säger att du borde skämmas. Han använder skammen som en slags piska eller som någonting att använda som ett uppfostringsredskap på något sätt. Resultatet av hans attack på den här lilla killen blir att den här lilla killen kommer känna skamkänslor, han kommer känna sig dålig. Händer det här ofta så kommer han att bygga upp en mer permanent skamkänsla, en negativ identitet på något sätt. Jag är en dålig människa. När han sen växer upp, den här lilla killen, och blir vuxen, så kommer han kanske att bete sig på samma sätt mot sina barn eller människor i hans omgivning. Och det här kan gå vidare hur länge som helst. Det här kan gå i släkter och det kan gå i kulturer. Vissa släkter har mera skamkänslor kan man säga, än andra släkter. Och vissa kulturer har också mera skamkänslor än andra kulturer. Jag tänker på den skandinaviska kulturen som har jantelagen. Som säger att du ska inte tro att du är något. Det är precis det här som det handlar om. Du ska inte tro att du kan lära mig något. Du ska inte sticka upp. Barn ska hållas kort. Kom inte här och snacka med mig, jag vet bäst. Man ska inte skämma bort barn för då blir de odrägliga. Att trycka ner andra så att säga är ett sätt att få känna sig betydelsefull själv och att lindra de egna skamkänslorna. Det här lilla barnet, den här lilla 4-åringen, kommer att också bli påverkad i sitt beteende av att ha skamkänslor. Han kommer att lära sig att gå på tå. Att ta väldigt överdriven hänsyn till sin omgivning, åtminstone så länge han är liten. Han kommer att bli väldigt känslig för andra människors förväntningar. Han kommer att vilja behaga och blidka de vuxna människorna, eller den som brukar bli arg på honom. Han kommer att försöka att hålla sina känslor borta. Han kommer att lära sig att hela tiden anpassa sig till omgivningen och ägna väldigt mycket av sin energi på det. Och det är inte heller bra för hans utveckling. Man kan säga att det finns ett annat exempel, mer vardagligt exempel också på hur skammen kan gå vidare. Om vi säger att en människa blir utskälld av chefen på fredag eftermiddagen på jobbet. Han blir förbannad på chefen och han blir ledsen kanske och det är inte läge för att göra upp det här på fredagen. Han går hem med de här känslorna. När han kommer hem till familjen så är inte maten klar. Frun står och lagar mat och det är matdos i huset och han blir förbannad på henne och skäller ut henne för att hon inte är klar med det här. Hon kommer att skämmas en del, känna sig dåligt emots, illa emots. Hon kommer att skälla ut barnen som springer och leker runt fötterna på henne och hindrar henne i det här. Barnen kommer i sin tur att skämmas lite och känna sig lite lägre så att säga av det här. Då kan man se hur den här känslan går från den ena till den andra så att säga. Ursprungligen kommer den här skamkänslan från honom, från den vuxne mannen. Men genom att han inte tar ansvar för den och talar om hur han känner sig utan istället agerar ut känslan och låter den gå ut över andra så kommer den att drabba hans omgivning. Och det här är också en bild som är väldigt vanlig vid missbruk, att det är på det här sättet. Missbrukare har alltid, kan man säga, nästan alltid mycket skamkänslor. De vill man helst inte se. Vad hade han kunnat göra då, den här mannen som kom hem och blivit utskälld? Jo, han hade kunnat säga när han kom hem vad som hade hänt. Och hur han kände sig. Och slutat där. Tagit ansvar för sina känslor och talat om hur det såg ut här inne i honom. Inte ge sig på omgivningen och trycka ner den. Då hade de andra inte behövt ta på sig den här känslan. Och det är någonting som är viktigt här i behandlingen. Att man tittar på sig själv. Att man tar ansvar för sina egna känslor. Att man tar ansvar för den
skamkänsla man har inom sig och vågar titta på den. Skam är som sagt var en smärtsam känsla. Men det är också viktigt att komma ihåg att skamkänslan också är en känsla som vi alla har och som vi måste ha. Man kan inte göra sig av med alla skamkänslor, för då blir man skamlös och det är inte heller så bra. Då beter man sig skamlöst. Skammen är en social känsla som gör att vi kan fungera tillsammans. Skammen är en känsla av att göra ont igen på något sätt när man överträder gruppens regler eller gruppens normer på något sätt. Så att skamkänsla behöver vi. Det har också mycket med ödmjukheten att göra, att kunna vara ödmjuka. Det jag talar om här, det är alltså det skamkänslan som har blivit alldeles för stark. Istället för att man känner sig mer ödmjuk och begränsad som människa, så känner man sig kanske usel som människa. Det är en mycket smärtsam känsla. Vad kan man då göra åt det här i behandlingen? Hur kan man bearbeta skamkänslan i behandlingen? För det första kan man säga att skamkänslan är ett friskhetstecken. För att skamkänslan är en känsla av att jag ogillar det som jag gör. Det är en känsla som förenar mig med mina anhöriga. Jag tycker innerst inne lika illa om mitt beteende som de gör egentligen. Bara det att jag inte erkänt det hittills. Utan jag har hållit masken och försökt försvara mitt beteende genom att skylla på andra eller trycka ner andra. Det är en känsla som kan få en att inse att jag är inte min sjukdom. Det är en känsla som kan få en att inse att jag är frisk. Men jag har haft ett sjukt beteende. Det är en känsla som kan få en att se skillnaden mellan personen och beteendet, så att säga. Att man kan börja bygga upp en positiv syn på sig själv som människa, som person. Men att kunna se att man har haft ett sjukt beteende som man har tyckt väldigt illa om under lång tid och lidit av själv. På så sätt kan man säga att skammen är en väldigt viktig motor i tillfrisknandet, egentligen. Skäms man inte alls för sitt beteende, så blir det svårare att tillfriskna. Någonting annat som är viktigt i behandlingen är kunskap. Kunskap om att alkoholism är sjukdom brukar med att lindra skamkänslorna. Och även annan kunskap man får i behandlingen, om känslor till exempel och mycket annat, är något som kan lindra skamkänslorna. Att känna igen sig är också viktigt. Att träffa andra med samma sjukdom. Och att kunna identifiera sig med andra. Jag är inte ensam om det här. Andra har också gjort, känt eller tänkt så som jag har gjort. Att man på något sätt delar det här med gruppen. Det är också något som brukar upplevas som förlösande på något sätt. Att det lindrar skamkänslorna en del. Man är inte så ensam. I sin situation, så att säga. Det är också en känsla av att höra till, va? Att börja ingå i en gemenskap. Och en annan väldigt viktig bit när det gäller att bearbeta skamkänslor är gruppen, det som händer i gruppen. Det du skäms mest för är det viktigaste att berätta i gruppen. Det är det som är viktigast att ta upp. Om du inte gör det, så bär du med dig det ut från behandlingen. Det är tungt att bära på det. Det är tungt att gå ut från en behandling och fortfarande känna att jag är en dålig människa. Det blir svårare att fortsätta att tillfriskna. Det blir svårare att behålla nykterheten. Och det blir i alla fall svårare att behålla en bra nykterhet. Så det är viktigt att ta upp och berätta om det som man egentligen skäms mest för. Hur kan det se ut i en grupp när man gör det här? Säg att det är någon som har varit i behandling i en vecka. Han har inte vågat ta upp det här riktigt som han skäms mest för. I andra veckan så börjar han förstå att han måste ta upp det här. Han vet och förstår att det är viktigt att befrias från det som är jobbigt. Men han gör inte det. Det blir tredje veckan och då tar han sats och berättar det här i gruppen. Och det är som en stor slämmig groda hoppar ur mun på något sätt och ligger nere på golvet. Och när han har berättat det här i gruppen så tittar han ner i golvet och skäms. Och frågar man då, hur känner du dig? Ja, jag skäms. Det känns för jävligt. Och så frågar man, vad tror du gruppen känner nu? Och då hör man väldigt ofta det här. Jag tror att gruppen tycker att jag är en stor skit. Vågar du titta upp på gruppen och fråga gruppen vad de känner? Ja, det är inte alltid man vågar göra det i det läget. Det kanske dröjer ett tag. Man får jobba ett tag med det här.
Så småningom i alla fall så kommer det fram vad gruppen tycker. Antingen det är spegling eller att man tittar upp och möter gruppen och går igenom det här. Och då får man höra från gruppen motsatsen. Att jag tycker du är modig som har berättat det här. Jag tycker du är duktig som har tagit upp det här. Jag tycker mera om dig nu än vad jag gjorde innan gruppen eller vad jag gjorde förra veckan. Jag känner en större värme för dig nu. Man får höra precis motsatsen till det man själv trodde gruppen kände, så att säga. Innerst inne var man nog rädd att bli utskriven till och med. En sån jävel som mig kommer de att skicka ut efter det här. Och istället får man höra att värmen har växt istället, gemenskapen. Och det är det här som är så viktigt i behandlingen. Att våga berätta de här sakerna och våga möta omvärldens reaktioner. För att kunna tycka mer om sig själv. För att kunna få en annan syn på sig själv. Det är också då lättare att skilja mellan person och beteende för en själv. Det är personen de ser i gruppen. Mitt beteende, det ligger i det förflutna så att säga. Och det är också som sagt var lättare att tycka om sig själv. Det här är också en del kan man säga av förlåtelseprocessen i behandlingen. Att göra det här. Ofta måste man ta flera varv genom det här. Att berätta smärtsamt, möta reaktionen och sen ta nästa bit så att säga. En förutsättning för att det här ska hända i behandlingen är att man vågar berätta. Att man inte sitter och tjuvhåller så att säga på det som man skäms för.